Yeah.
Stop!
Kolbäs BK gör tre byten. Utgår nummer 10 Alexander Bergendahl Kärki. Och nummer 5 Mikael Jan. Och nummer 23 Kamil David Dotsiak. Och inkommer nummer 9 Erik Herre. Nummer 17 Axel Viorek. Och nummer 26 Carl Ward. Det är bra.
Vi har med tre byten. Utgå, nej, inkommer nummer 18, Tom Gildroff och 16, Max Widlund och 14, Oskar Helmersson. Och utgår nummer 15, Hjalmar Torgersson och 9, Axel Molin. Och 17, Marcus Karlsson. Thank you.
Thank you.
Karriärets byte utgår nummer 14 Joel Allard och inkommer nummer 13 Kurush Kadiani. Och Vigby Holmberg har också två byten. Inkommer nummer 5 Benjamin Sol och nummer 2 Oliver Kadak. Ja, det var
Carl Bergsbäck och gör ett byte. Utgår nummer 11, Augustin Menga. Och inkommer nummer 16, Isak Giordano Eriksson. Thank you.
Konferens gult kort går till nummer 6, Adrian Hamidi. Hadi.
Yeah.
Vi, vi, vi! Att du mäster! Att du mäster! Förnäckare, förnäckare!